Denna takbåten ska vi lägga i typ i små sjöar som vi aldrig har testat. För att fiska gädda bland näckrosorna så måste man ha lite speciella beten. Ja, den här är överdrivet pigg. Och sen så om man zoomar in så kan man tydligt se vilka vikar det finns mycket näckrosor i. En till hög! Ah, det är det som är så himla kul med sommarfiske. Skapgädda. Kanon. Gött Niklas. Nice! Jävlar. You said hey, as you stopped me just a second away from all the pain. You told me if I leave then no one gains, and it feels like you smashed me with a hammer. I'm ready to see we fell apart. I'm ready to believe you have a heart. And then you said hey, we can build it all up again. We can leave with the morning train. I could try to get over you, but I will never love again. Hey, we can build it all up again. Dance in the summer rain. I know we can find it and keep it. We'll get back home again. I said hey, you found me like a fiction. Idag så är vi ute på lite äventyr här. Det är jag, sen är det Filip Svedén och sen så är det vår kompis Niklas Edström från Team Flytväst. Och tanken är att vi ska åka runt och vi har en takbåt här. Denna takbåten ska vi lägga i typ i små sjöar som vi aldrig har testat tidigare. Och vi hade lite problem tidigare i morse med att den första sjön som vi valde ut, den låg mitt ute i skogen och varenda gång vi skulle åka på en väg ner till den så var det bommar. Så vi har fått byta sjö till denna sjön och runt om oss just nu så är det massor med näckrosor. Och för att fiska gädda bland näckrosorna så måste man ha lite speciella beten. Och detta är betet som vi kommer börja att köra med. Och det är Hide Hook och jag har faktiskt aldrig testat den tidigare. Så det ska bli kul att se om den levererar. Och som ni ser här så är krokarna gömda. Och sen när det kommer en gädda hugger så hugger den över betet. Och här är tanken att om det inte är någon gädda som hugger så kommer det weeden här och inte fastnar. Och sen när det hugger en gädda så kommer den här och hugger och sen fastnar den i kroken. Och sen så kan den rotera fritt här. Så med hjälp av det så kan man förmodligen fiska i lite tätare vegetation än vanligt. Och eftersom det är helt nya sjöar som vi aldrig testat tidigare så vet vi inte djupet. Och jag tycker om att veta förutsättningarna, hur det ser ut under oss när jag fiskar. Ju mer information, ju bättre blir fisket. Så att vi har tagit med oss diperbollen. Jag vet att tidigare så hade jag ett ganska stort ekolod. Men då var jag tvungen att ha ett stort bilbatteri med mig och det vägde mycket. Men nu har vi skaffat en arm till dipen och sen så bara lägger man ner dipen i vattnen och kopplar ihop den med mobilen. Och jag ska alldeles strax visa hur man gör. Och då kan man, alltså dipen väger ingenting och då kan man väldigt lätt och smidigt utan att bära ihjäl sig när man går ner till de här sjöarna få med sig ett ekolod och lätt och smidigt se hur djupt det är under den, vilket är perfekt. Så först har jag anslutit dipen till mitt wifi och då är det klart. Och sen så går man in i appen och då har vi där borta. Och senast jag använde den så hade jag den ismätare. Så jag hade ice fishing mode, men nu ska vi fiska från båt. Så då trycker jag på boat mode istället. Och när det är klart så är det bara att gå tillbaka. Och sen så går man tillbaka en gång till. Och där så kan man se temperaturen. Och så kan man också se djupet. Men nu är vi ute, nu är vi fiskar bland näckrosor så är det bara 1 meter här. Då ska vi börja fiska nu och jag ska börja med den här för jag tror att färgen inte spelar så stor roll när man fiskar så här grunt och fort, utan det blir mer reaktionshugg av gäddorna. Jag brukar testa många sådana här sjöar på sommaren för att se om de levererar. Och sen på vintern kan man använda den informationen till att hitta fisken när man kör på ismeter, för det kan vara svårt att hitta då fisken. Så sök av på sommaren och där du hittar fisken kan du ismeta på vintern sen. Och jag börjar köra med motorolfärg för att det är lite mörkare vatten här. Jag tycker att det blir en schysst silhuett mot himlen när man kör med just den här färgen i det här vattnet.
Den är lite finare. Ja då, 3,5. Jävlar vad han klippte den. Fan vilket stort huvud. Shit alltså. Jävla skalle. Ja, den är hyfsad. Skaplig jävla. Det är typ en 3. Ja, stort huvud. Kan äta upp en anka. Kul. Kommer vara pigg den här. Jävlar. Spattel. Sjukt alltså. Sjukt. Sinnessjukt. Jag började fiska lite djupare med betet, så hade jag bara lägga några vevtag så kom det lite bättre fisk. 3. Ja, den här är överdrivet pigg. Väldigt pigga. Den här har satt sig bra också. Sådär. Och den tog på en svart glittrig hajdhook. Den är ju 4 ju. Det var riktigt stark fisk som ska få gå tillbaka. Och nu när det är så varmt ute så får man slänga i dem ganska fort. Så vi kör i den här direkt. Kommer nog. Det var inga problem. Fin sommargädda. Nu har vi fiskat av nästan hela sjön och vi har kommit fram till ett inlopp eller utlopp. Och vi har tänkt att lägga lite extra tid här för det brukar vara riktigt bra där vattnet får lite rörelse och lite mer syre. Nu ska vi kasta av här lite. Jag har haft några hugg här nere och Niklas fick den där 4 kilosen. Så det verkar vara mycket mer aktivitet här nere än vad det varit i resterande delarna av sjön. Så det verkar ju lovande. Jag brukar testa ganska många olika sjöar. Och då brukar jag vara väldigt tätt vid sådana här in- och utlopp. För det är berikat med mycket syre. Och mycket fisk samlas nu när det blåser ner här också. Så det är bara att stå och kasta och se vad som händer. Där hade den. Nej, Det var ju en nu. det var den där. Vad fan? Den kom. Jag trodde att jag hade på en, men det var jäst så ryckte jag så kom den till. Sen är det smidigt med enkelkrok. Så är man ingen tång oftast. Kul. Fint alltså. Fint. Så här under sommaren så är det himla långa dagar. Man kan fiska typ 18 timmar om man skulle vilja. Och nu är det mitt på dagen och det är asvarmt. Jag tror det är typ 27-28 grader alltså. Så vår tanke är att vi ska gå in, ta det lite lugnt, ladda om batterierna och sen så ska vi grilla. Vi har kött med fläskfilé och sen så har vi lite potatissallad och sen ska vi bara ta det lugnt, slappa och njuta av solen. Och sen så hoppas vi på mer fiska sen när det inte är lika varmt. Under tiden som sitter och väntar på att det ska bli bra glöd på grillen så har jag tagit fram min mobil och på den så sitter jag här och kollar på Google Maps. För det är nämligen så att vi aldrig varit i den här sjön tidigare så vi vet inte riktigt vilka ställen det är som levererar. Och vi vill fiska bland näckrosor. Och då har jag tagit fram, gå in på kartan här och sen så om man zoomar in så kan man tydligt se vilka vikar det finns mycket näckrosor i och vilka vikar som det inte finns några näckrosor i alls. Så ett bra tips när ni kommer till sådana nya sjöar som ni aldrig fiskat i tidigare, att planera ert fiske innan ni åker ut. Så nu ska vi grilla och sen så ska vi, när vi är klara med det här så har vi hittat 2 vikar som ser extra heta ut. Så ska vi direkt åka ut till dem och sen så bara köttar vi så mycket vi kan. Best friend.
Där! Där! Det var ingen stor. Ja, slapp jag koka av den. Gött. Ja, jag fick den här gäddan precis här vid ett nedfallet träd. Och sådana nedfallna träd brukar dra till sig mycket betesfisk och då kommer gäddan också och börjar runt där. En till hugg! Ah. Jävlar! Den är där ju. Sinnesgädda. Let's bring it home tonight. Let's take it all the way back down. Let's fill the moon with light. Let's build a castle with our hands. We can hold it in or we can let it out, baby, baby. We can stand and wait or we can run like hell, baby, baby. Just hold on to the rainfall. Let's soak the pain out of your eyes. And if the world comes crashing down, oh well, at least it'll make a sound. And with the two of us around, we'll bring the stars down to the ground. You know it, you know it. Just hold on to the rainfall. Let's soak the pain out of your Typ varje gång vi är ute och ska filma ett Team Gallant-avsnitt så brukar vi hitta något dött djur. Vi har hittat döda grisar, vi har hittat en död svan ett par gånger. Och nu så har vi hittat en död gädda också. Why are we still here? Just to suffer? Every night, I can feel my leg, and my arm, even my fingers. The body I've lost. Nu är det så att vi står ungefär 30 meter från land och så ser vi näckrosor på ytan ungefär 10 meter utanför. Och sen så är det bara vanligt vatten och då har vi ingen aning om hur djupt det är. Då tar vi fram dipen och tittar och som ni ser så är det nästan 2 meter djupt här. Och man kan se växtligheter på botten, vilket betyder att vi fiskar effektivt hela vägen inifrån land och ända ut till båten. Men om fallet hade varit så att det istället hade varit 5-6 meter under oss nu och eftersom vi fiskar med hidehook så och det betet går väldigt ytligt och om det hade varit 5-6 meter under oss nu så står förmodligen gäddorna på botten och då krävs det ganska mycket för att de ska gå upp och klippa betet. Det är inte omöjligt men jag vill fiska så effektivt som möjligt, så om leker med tanken att det var 5-6 meter här just nu så hade jag fiskat de 10 första meterna där jag vet att det är näckrosor och sen de sista typ 10 meterna hade jag vevat på snabbt, för på det sättet så fiskar man alltid effektivast. Det börjar blåsa som tusan så jag satte på samma färg som Filip har fått typ alla sina gäddor på då. Den här lite silvriga och då så högg det på denna lite bättre gäddan, den väger typ 3,5-4 kilo eller någonting. Men det är kul att de blir större. Nu är det bara frågan om vi kan få den där riktigt stora. Men det vet man inte. För det är så att jag tror det är så här att de riktigt stora just nu de står utanför på djupkanterna och sen så när det blir mörkt typ ikväll i natt då går de in och jagar på lite grundare vatten. Så just nu så tror jag att det kan vara ganska svårt att få en stor när man fiskar grunt. Men man vet ju aldrig, det är bara att nöta på och sen så hoppas vi på det bästa. Nu släpper vi den och sen så hoppas vi på att den inte dog när den slog i huvudet i båten och sen så fortsätter vi att köra.
Ja, nu kommer vi fram till ett nytt ställe här så som det är lite grunt här inne och sen blir det som en djuprant då. Så vi provade och sätta på en tyngd på betet. För att det blir några meter utanför så vi skulle kunna komma ner en bit med betet. Så nu kan man både fiska näckerosen och branten som är utanför här. Och det här var en stark sommargädda om något alltså. Den var rätt fin. Det största idag är det. Det är det största idag. Den är fin. Gött alltså. Ja, den är... Ska vi se nu. Nu vill den gå. Där. Fin. Kanon. Gött Niklas. Nice. Tar vi några till kast här ska vi ta en större, tycker jag. Vi hade fisk här och vi såg att det var sjukt mycket mött som hoppade in till kanten. Så jag tog ett kast, tog av blyet för att denna stod inte lika djupt och sen så smackade på en liten. Men det är det som är så himla kul med sommarfiske. Det blir hårda hugg, man kan fiska långa dagar och fightarna de kämpar otroligt bra. Så det är bara att kroka av den jäkligt snabbt. Och sen så släpper man i den. Den där silvriga, den fortsätter att leverera. Och anledningen till att den här färgen fungerar så bra då tror jag är att vi har sol, det är knappt någon moln på himlen. Och som ni ser här i så är det massor med sådana silverflakes. Och de tror jag reflekterar superbra i detta vattnet, vilket attraherar de starka, arga och fina efterlekskedjorna som är väldigt aggressiva. Så då vill ha något som går lite snabbare och som är väldigt attraktivt och som syns på långt håll. Så nu bara släppa i den. Och sen så kommer vi fortsätta fiska denna viken. Och när vi fiskar klart denna viken så kommer vi att testa lite längre ut igen för att se om vi inte kan få en stor nu framåt slutet. Take me for a runaway. I guess I'm a little torn. My life is on the highway. My song's on the radio. I cannot deny I love being wild. And when the lights out I'm moving on. I cannot deny I aim for the sky. So when they are gone then we are out. We're talking about a good time. We're chasing every moment, all the good nights. We're always looking out and it's a good life. We go around the world for a show. And it's a good time. We're chasing every moment, all the good nights. We're always looking out and it's a good life. No, we are never letting this go. Yeah, we're cruising down the highway and everything feels so good. Our next stop is El Paso. We're soon down in Mexico. I cannot deny I love. Då ska vi bara ta några kast till och sen så ska vi ta upp båten, bära upp den för branten och sen så lastar vi på det på släpet och sen ska vi åka hem. Och jag tycker det har varit ett riktigt kul fiske. Vi har fått mycket fisk, vi har haft väldigt starka fiskar och sen så har vi fått ett par riktigt coola typ ythugg. Och det har varit avslappnat, varmt och skönt och precis så som fiske ska vara. Om ni vill se mer av sånt här fiske, glöm inte prenumerera. Följ oss på Instagram och Facebook. Länkar finns i beskrivningen. Och sen får ni så bra. Skitfisk på er. Kör!